Hej! Vi befinner oss på magasinet i Falun. Här hade vi hoppats hälsa alla er välkomna från hela besöksnäringen till ett fysiskt härligt möte i november. Nu blev det inte så, utan på grund av den pandemi som vi är mitt uppe i så väljer vi att ställa om och göra det mötet den 17-18 mars 2021. På magasinet i Falun. Välkommen till studion och Up to Date Digitalt 2020. Härifrån kommer vi att sända en direktsänd livesändning med intressanta människor i soffan. Intressanta människor som är både beslutsfattare och viktiga för att vi ska säkerställa en besöksnäring efter pandemin. Vi bjuder in dig som företagare att medverka digitalt den här gången. Så välkomna till Up to Date Digitalt.